Hej och välkommen till Grills gymnasiet. Jag heter Matilda. Jag heter Levi. Och vi går sammeteende med träningsprofil personlig träning. Här på Grillska har vi 3 stycken högskoleförberedande program. Vi har sambeteende, ekonomi och estet. Och även ett yrkesprogram som heter el och energi. Hej, är du intresserad av att arbeta med människor, organisation, ledarskap? Kolla då in sambeteende på Grillska gymnasiet. Vill du lära dig hur du startar och driver ett företag? Vill du veta hur ekonomin påverkar vårt samhälle? Tycker du om matte? Vill du dessutom lära dig om lagar och regler? Då är ekonomiprogrammet på Grillska något för dig. Hej, jag heter Daniel och är en av lärarna på estetiska programmet. Estetiska programmet passar dig som vill arbeta med reklam, kommunikation och media. Ni kommer lära er att hantera grafiska programmen från Adobe Creative Cloud som används inom reklamyrket. Förutom foto och film så kommer ni att jobba med målgruppsanpassade uppdrag. Vi jobbar även med infografik för att skapa träffsäker information. Estet är ett högskoleförberedande program som ger grundläggande behörighet för att studera vidare på universitet eller högskola. Gillar du IT? Datorer? Kom med! Datorteknik? Datorer, nätverkskort, moderkort, processorer, RAM-minnen. Jajamensan! Vi kollar på allt! Skruva med dator, gammalt skrot. Så fungerar det. Är du intresserad av datorer, nätverk, bygga, koppla ihop dem? Ja, då är det el- och energiprogrammet som vi ska gå på. Till de här olika programmen kan man välja till träningsprofiler om man vill. Då har vi först och främst e-sport och det kan man endast välja om man läser estet eller el- och energi. Alla andra träningsprofiler kan man välja oavsett vilket program man går. Då har vi PT, personlig träning, som är gymmande. Sen har vi paddel, då spelar man paddel på VAP. Och sist men inte minst har vi fotbollsprofil. Då kan man välja att gå vanlig fotbollsprofil eller om man vill elitsatsa. Då går man elitfotboll 9 eller 9. För att få en tydligare bild och mer information om skolan så kan ni komma på våra öppna hus. Ett annat sätt att få komma hit och se skolan och få lite mer information är att komma på elev för en dag. Det innebär att man som elev kommer hit och får vara med på någon lektion och se hur det är och vara med i en klass och följa dem. Och det bokar ni genom att prata med syven på er skola och hitta en dag som passar. För mer information så kan ni läsa på våra hemsida grillska.se/Örebro. Och följ oss gärna på Instagram för lite uppdateringar. Där heter vi Grillska Örebro. Kika nu vidare i vår digitala monter. Tack så mycket. Hoppas vi ses. Hejdå! Hej!